Mossa, mossa på er. Kommer ni ihåg vad vi läste igår? Att Nils Holgersson hittade en spökstad. Men lyckades tyvärr inte rädda de som bodde där. Det var ju lite synd tycker jag. Trots att han hittade den lilla slanten utanför. Men den var så liten och så gammal och så ärgad. Att han inte tog upp den. Vet ni att ärga, det är ungefär samma sak som rost är för järn. Så är ärgad för koppar. Så har man en gammal kopparslant, då kan den bli ärgad. Och gamla kyrktag är tjock, kan bli gröna och då är de ärgade. Idag ska vi läsa om den levande staden. Måndag den 11 april handlar det här om. Annan dag påsk på eftermiddagen var vildgässen och Tummetott ute på flykt. De for fram över Gotland. Den stora ön låg jämn och slät under dem. Marken var rutig alldeles som i Skåne och det fanns gott om både kyrkor och gårdar. Men det var den skillnaden att det låg flera lövängar mellan fälten här och så var inte gårdarna kringbyggda. Och några stora herrgårdar med gamla tornprydda slott och vidsträckta parker fanns det alls inte. Vildgässen hade tagit vägen över Gotland för Tummetotts skull. Han hade nu 2 dagar varit sig alldeles olik och inte sagt ett glatt ord. Det kom sig därav att han bara tänkte på den där stan som på ett så besynnerligt sätt hade visat sig för honom. Han hade aldrig sett något så vackert och präktigt. Han kunde inte förlika sig med att han inte hade fått rädda den. Ja, han var inte blödig utav sig annars, men han riktigt sörjde över de sköna byggnaderna och de ståtliga människorna. Både Akka och Gåskarn hade sökt övertyga Tummetott att han hade varit ute för en dröm eller en synvilla. Men pojken ville inte höra på något sånt. Han var så viss om att han verkligen hade sett vad han hade sett att ingen kunde rubba honom från denna övertygelse. Han gick omkring så bedrövad att hans reskamrater blev oroliga för honom. Just då som pojken var som mest nedslagen hade den gamla Kaxi kommit tillbaka till flocken. Hon hade blivit kastad mot Gotland och hade måst resa över hela ön innan hon av några kråkor hade fått höra att reskamraterna befann sig på Lilla Karlsön. När Kaxi fick veta vad som felandes Tummetott sa hon helt plötsligt: om Tummetott sörjer över en gammal stad så kanske vi snart kan trösta honom. Kom bara med så ska jag föra er till en plats som jag såg igår. Han ska inte länge behöva att vara bedrövad. Därpå hade gässen tagit farväl av fåren och nu var de på väg till det ställe som Kaxi ville visa Tummetott. Så sorgsen som han än var kunde han inte låta bli att som vanligt titta ner på landet som han for fram över. Han tyckte att det såg ut som om hela ön från början skulle ha varit en sån där hög brant klippa som Karlsön, fast mycket större förstås. Men sen har den på något sätt blivit utplattad. Någon hade tagit en stor kavle och kavlat över den som om den hade varit en stycke deg. Inte för att den hade blivit alldeles jämn och slät som en brödkaka, det hade den visst inte. Men de hade farit ut med kusten. Han hade på flera håll sett höga vita kalkväggar med grottor och raukar. Men på de flesta ställen var de utplånade och stranden sjönk oansenligt ner mot havet. På Gotland hade de en vacker och fridfull helgdagsmiddag. Det rådde ett ljumt vårväder. Träden hade stora knoppar. Vårblommor klädde marken i lövängarna. Popplarnas långa, tunga hängen svajade och i de små trädgårdarna som fanns vid var stuga stod krusbärsbuskarna alldeles gröna.
Värmen och vårknoppningen hade lockat ut människor på vägar och gårdar, och var helst några av dem var samlade höll de på att leka. Det var inte allenast barnen som lekte utan också de vuxna. De kastade till måls med stenar och de slog bollar upp i luften med så granna lyror att de nästan nådde till vildgässen. Det såg muntert och trevligt ut att se stort folk leka. Och pojken skulle nog ha glatt sig åt det om han hade kunnat glömma sin harm över att han inte hade kunnat rädda den gamla stan. Han måste ändå erkänna att detta var en vacker färd. Det fanns så mycket sång och ljud i luften. Små barn lekte en ringlek och sjöng till. Och frälsningsarmén var ute. Han såg en hel hop människor klädda i svart och rött sitta i en skogsbacke och spela på gitarrer och mässinginstrument. På en väg kom en stor skara människor. Det var godtemplare som hade varit på lustfärd. Han kände igen dem på de stora fanorna med guldinskrifterna som svajade över dem. Och sång på sång sjöng de så länge som han kunde höra dem. Pojken kunde aldrig sedan tänka på Gotland utan att på samma gång tänka på lekar och sången. En lång stund hade han suttit och sett ner, men nu råkade han att lyfta ögonen. Det kan ingen beskriva hur häpen han blev. Utan att han hade märkt det hade gässen lämnat det inre av ön och farit västerut mot kusten. Nu låg det vida blå havet framför honom. Men det var inte havet som var märkvärdigt, utan en stad som reste sig på havsstranden. Pojken kom österifrån och solen hade börjat sjunka mot väster. När han närmade sig stan stod dess murar och torn och höga gavelhus och kyrkor alldeles svarta mot den ljusa aftonhimlen. Han kunde därför inte se hur det i verkligheten stod till med dem. Och under ett par ögonblick trodde han att detta var en lika präktig stad som den han hade sett under påsknatten. När han kom riktigt fram till den såg han att den var både lik och olik den där staden från havsbotten. Det var samma skillnad som om man den ena dagen fått se en man klädd i purpur och smycken och en annan dag såg honom utblottad och i trasor. Oj, nu hostar jag. Ja, den här staden hade nog en gång varit likadan som den han satt och tänkte på. Den här var också omgiven av en stadsmur med torn och portar. Men tornen i denna stad som hade fått förbliva på land stod taklösa, ihåliga och tomma. Portarna var utan dörrar, väktare och krigsknäktar var försvunna. All den glänsande prakten var borta. Det var bara den nakna grå stenstommen som fanns där. När pojken kom längre in över staden såg han att den till största delen var bebyggd med små låga hus. Men här och där fanns kvar några höga gavelhus och några kyrkor som var från den gamla tiden. Gavelhusens väggar var vitmenade och alldeles utan prydnader. Men därför att pojken så nyss hade sett den sjunkna staden så tycktes han förstå hur de hade varit smyckade. Somliga med bildstoder och andra med svart och vit marmor. Och på samma sätt var det med de gamla kyrkorna. De flesta av dem taklösa med nakna innandömen. Fönsteröppningarna stod tomma. Golven var gräsbeväxta och uppåt väggarna klättrade murgröna. Men nu visste han hur de en gång hade sett ut. Att de hade varit täckta av bildverk och målningar. Att koret hade ägt smyckat altare och gyllene kors och att där hade rört sig präster som hade varit klädda i guldskrudar. Pojken såg också de smala gatorna som var nästan folktomma på helgdags eftermiddagen. Han visste han vilken ström av ståtliga människor som en gång hade myllrat fram på dem. Han visste att
de hade varit som stora verkstäder fulla av alla slags arbetare. Men vad Nils Holgersson inte såg, det var att staden än idag var både vacker och märkvärdig. Han såg varken de trevliga kojorna vid bakgatorna med svarta väggar, vita knutar och röda pelargonier bakom de blanka fönsterrutorna, eller de många vackra trädgårdarna och alléerna, eller skönheten hos de rankklädda ruinerna. Hans ögon var så fyllda av de förgångna härlighet att han inte kunde se något gott hos det nuvarande. Vildgässen for ett par gånger fram och tillbaka över stan för att Tummetott riktigt väl skulle få se allting. Till sist sänkte de sig ner på det gräsbevuxna golvet i en ruinkyrka för att stanna där över natten. När de redan hade ställt sig att sova var Tummetott ännu vaken och såg genom de brustna takvalven upp mot den blekröda aftonhimlen. Då han hade suttit där en stund tänkte han att han inte mer ville gräma sig över att han inte kunde rädda den sjunkna stan. Nej, det ville han inte sedan han hade fått se det här. Om den staden som han hade sett inte hade fått sjunka ner på havsbotten igen, så hade den kanske om någon tid blivit lika förfallen som den här var. Kanske skulle den inte ha kunnat motstå tiden och förgängelsen, utan snart ha stått med taklösa kyrkor och prydnadslösa hus och ödsliga tomma gator, så som den här. Då var det bättre att den fanns kvar i all sin härlighet nere i det fördolda. Det var bäst att det gick som det gick, tänkte. Om jag hade makt att rädda staden tror jag inte att jag ville göra det. Sen sörjde han inte mer över den saken. Och det är nog många av dem som är unga som tänker på samma sätt. Men när människor blir gamla och har fått vänja sig att vara nöjda med litet, då är de mer glada åt det Visby som finns än åt den grant Vinnetta på havsbotten. Det var kvällens avsnitt i boken. Natti natti och sov gott.